Idag ska jag testa att öppna ett Icon Pack för FIFA-poäng och ett ska jag öppna gratis. För en del tokstollar verkar tro att man får bättre packlack om man spenderar pengar på spelet. Så det ska vi testa idag. Vi ska öppna ett Icon Pack på Per-Olofs Road to Glory-konto och sen ska vi hoppa över till main-kontot där vi spenderat flera tusentals kronor och finansierat någons hyra på EA. Så om ni tycker om detta och vill se liknande, tumma upp videon just nu, kan vi försöka få 1000 likes och glöm inte att prenumerera, det är helt gratis. Och vi börjar direkt med Per-Olofs to Glory-kontot, vilket jag inte spenderat en enda krona på. Men eftersom att det är en Road to Glory så är vi lite fattiga just nu, så vi måste försöka crafta Icon Packet. Och så det första jag vill göra är att gå hela vägen till slutet av SPCS. För här har vi premium uppgradering blandade ligor. Jag sa i förra avsnittet att det här är typ den sämst värda SPCN på grund av detta laget, League One och Eredivisie. Men jag menar, det är svårt att säga nej till ett litet guldspelpaket, sällsynt, ett litet klassspelpaket guld och ett elektrospelpaket elit. Så vi lämnar in dessa tre lagen och ser om de är värt det först. Bom, bom och bom. Det är riktigt nice att vi öppnar en massa guldpaket i förra videon, för annars hade vi inte kunnat göra dessa helt gratis. Men nu EA, om vi lyckas få en walkout ur någon av dessa paketen, då gör jag sista laget också. Jag lovar er. Och vi börjar med icke-walkout, eller? Det är alltid walkout om ni är i Spanien. Jag har fortfarande testat det triple threat Thiago-kortet som vi packade, som har typ 92 dribbling. Men jag vet att han inte är bra in-game, för de är bara inte det. England högerback. Är det Shaw? Jag vet inte vem det är. Och sen sista, lite guldspelpaket sällsynt. Det här ger oss minst en 82 rated. Så detta kan mycket väl vara Deutschland. Cam Musiala. Oh, let's go, that's clear! De var inte bra. Okej, vi kommer inte göra det sista laget, för det kommer ärligt talat kosta mer än vad vi tjänar på det. Men nu så är det dags att göra det på Per-Olof to Glory-kontot. Det är ett 83 och ett 86 rated lag. Vi börjar med det 86 rated laget och vi har ändå en Bruno Fernandes och Bernardo Silva vi kan lämna in. Oblak är vår main målvakt, så jag vill inte lämna in honom än. Eller vänta, tvinga mig inte att lämna in Oblak. Åh nej, vi måste lämna in Oblak. Åh nej, nu vet jag också att vi kommer få literally typ Casillas ur detta Icon-packet. Och sen till nästa lag, det 83-rated laget, så har vi bara liksom en Kalle Noglu 85. Per-Olof gör det åt mig, jag vill inte göra det. Hela vår klubb igen! Förra gången jag och Per-Olof boostade till det så här mycket så fick vi en Sol Campbell ur Icon-packet. Är det Christensen? Vi får nu bara gå och dra ner en massa av dessa Okej, vi har typ 7 stycken duplicates. Nice. Och sen det 83 rated laget. Jag är inte redo för detta. Vi har så många spelare, men actually ingen av dessa vill jag lämna in. För att alla är liksom, det går aldrig att få dem igen. Men Palinja kan åka in. Och in med han där. Vi har det. Nej! Jag är inte redo för det. Nej, på Per-Olof to Glory-kontot. Det här är jobbigare än det förra Icon-packet. För det här är knappt dyrare, men det är så många fler bättre man kan få. Men nu kan man få Afron och Hobbiten. Jag vet inte så många fler man kan få, men har vi något pack vi kan öppna innan? Denna tar vi. Just det, jag måste också göra de andra sådana SPC:erna innan. Om jag inte gör det nu kommer jag glömma det. Så vi går in i SPC:er och gör dem, vänta. Jag vet inte om det är dessa två vi behöver göra, men vi gör båda två ifall att. Och sen har vi lite fler paket i alla fall. Ja, den var billig också, kolla. Och Mondes. No way. Jag trodde aldrig att, vilket land är detta? Haiti. Jag trodde aldrig att Haiti skulle ge mer kemi än Frankrike. Men in med det här landet och elektriskt spelpaket elit, vi har det nu. Jag vet inte om vi behöver göra den obrunna säsongsmålsättningen, så vi struntar den för jag orkar inte. Oh, don't mind if I do. Vem ska vi ens ta här? Det enda vet om honom, han har spelat i Bayern München. Det ser inte ut som att det gått jättebra för honom. Vi tar Emenike. Ja, men om det här inte ger oss bra packlack, vad har han för fel fot? Oh, okej. Nu har vi lite paket. By the way, vi har också 100k och 69 mynt. Så det här måste ge oss någonting bra nu. Kom igen nu. För det första, elektrospelpaket elit. Paket med blandade. 2. Och sen maxikonen. Okej, jag är redo för detta. Jag är redo. Ikon redan nu. Sheesh. Nice. Det är väl inte det på riktigt, eller? Nej, okej, bra. Hey yo boys, om ni vill ha billiga coins till att öppna packs eller att uppgradera ert lag, då kan ni gå in på MMO EXP, min nya sponsor. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd rabattkoden SQUAR för 5% billigare. Vet du vad boys? Jag har en teori, okej? Okay? Alfonso Davis? Grejen är,
Just nu i butiken, vi har 17 paket. Och jag vet inte hur bra packlag det hade varit om vi bara öppnade nu. Men om vi öppnar alla dessa och rensar hela butiken och sen öppnar Icon-packet, så kanske vi får lite bättre. Låt mig göra det lite snabbt. Grejen är med dessa paket, de går inte skip heller. För vi får right wing wing. EA vill verkligen att jag ser det. Så jag ska bara spendera ett decennium på att öppna alla dessa. Och sen så förhoppningsvis får vi bättre packlag än vad vi egentligen har fått. Redan nu känner jag att packlagen, jag ser Brasilien flaggan framför mig. Ärligt talat, kan man inte få skip på riktigt? Oh my god, vi har gått igenom alla paket nu. Och det enda paketet vi har är nu standardikonen. Detta kanske ger oss lite bättre packlack, vi får hoppas. Och nu igen boys, vi går in på FIFA-pengen. Vi låtsas att vi ska köpa, menar jag. Nope, och nu Per-Olof. Vi behöver bara se Brasilien. Ser vi Brasilien och inte England, snälla var inte England. Det här kommer vara England, jag tror att det är England eller Spanien. Jag tror att England eller Spanien, jag vet inte kolla. Okej, spelaren ska vara framme på skärmen nu. Men vi kommer skippa honom. Och sen ska vi skicka in honom i klubben. Snälla var inte du. Om det är duplicate, imagine. Imagine att vår enda spelare är en duplicate. Inte duplicate. Okej, bra. Och nu boys, det är dags för en stat-reveal. Nu får vi se, var det värt det att öppna typ 16 stycken paket? Snälla se att det var det. Nyas på. Och sen, vi kör position. För det första, målvakten direkt. Är det Casillas? Det är det. Han kom precis som SBC. Jag svär att han typ igår kom som SBC. Här är han. Han kostar 6 lag. Om det är dyrare. Det är okej. Det är dyrare. Vi har actually tjänat på det. Han är inte, han suger på riktigt. Men jag sa också att vi skulle få en målvakt. Hur visste jag det? Det är då sjukt för vi lämnade precis in Oblak. Så det är typ high-key värt det. Nej. Vi fick dock en 89 rated. Det är liksom högst. Och vi har full kemi nu också. Actually, det där var typ actually mastermind though. Får vi lite mer kemi på något sätt? Nej, det gör vi inte. Vi har full kemi. Det är första gången vi har haft det i detta laget. Jag har alla full kemi i detta laget förut. Och nu så är jag inne på mitt pay-to-win-konto. Mitt main-konto. Hur ser laget ut här? Oh wow, det är jättedåligt. Jag tror inte det är main-laget i och för sig. Men det vi ska göra nu, vi ska direkt gå in på FC-poäng. Och sen ska vi spendera 1000 kronor. Det känns alltid lika dåligt. De här FC-poängen kommer vi spendera under Black Friday. För jag kommer vara live då. Förhoppningsvis kommer det en massa lightning rounds, en massa billiga paket och allting. Och nu när vi har köpt 4 poäng, nu ska vi gå in och göra detta icon-uppgradering max 89 på ett annat konto. Det här är main-konto nu. Så jag har förberett det 83-rated laget. Det är billigt, det är jättebilligt. Och i och med att vi har basically spenderat typ 5000 kronor på detta kontot. Mest av dessa spelarna har vi fått från 4 poängen då. Så det räknas fortfarande. Och sen nu, det 86-rated laget. Det här borde vara perfekt. Om vi tar ner en 83 rated mot en 82, boom, vi har det. Okej. Okay. Jag betalade för detta paketet. Kommer det att vara bättre än det vi fick helt gratis på Road to Glory? Oh, yes. Grejen är nu, alltså icon pack lag brukar inte vara min. Jag brukar få bäst icons ur spelarval, men Jacko, tack så mycket. Men detta året, det kan vara en annan historia. Per-Olof bestämde. Per-Olof bestämde för oss. En spelpaket, standardrekord, max 89. Om vi ser Brasilien nu så är vi helt klara. Nu gör vi allting likadant förutom att vi spenderat 12 000 FIFA-poäng. Kom igen nu! 3, 2, 1. Okej, vi kollar den här gången. Jag vill bara se landet och sen vänder vi om. Jag låter 9. Han är tydligen bra in-game, jag vet inte. Men det är så... Han har 87! Nej, 4 står fel fot, men varför har han 84 pace? Det är ganska bra ändå. Han kostar 0 kronor, han är en giveaway time. L. Vänta, jag kollar inte ens hur mycket Schmeichel kostade. Schmeichel, nu när det bara finns en version av honom också. Men det är sån fet win. Där ser ni det boys. Spendera inte FIFA-peng, gör Road to Glory bara, för det är så mycket bättre tydligen. Fick dubbel så dyr spelare. Men i och med att vi inte fick någon jättebra ikon. Vi kan köra sån här också. Vi kan testa Team of the Week spelval 82+. Vi kör detta nu på pay to win kontot. Och sen hoppar vi tillbaka till Road to Glory. Och se där. Per-Olof, vänta lite. Okej, även om detta är pay to win kontot. Adamin Kolomwani. Och min broder Moussa Diaby, min indolo.
Well, vi kommer ändå få en Bappe Team of the Week, så vad spelar från? Okej, Per-Olof ligger kvar, så jag kommer öppna denna själv. Jag kommer öppna detta spelbollet Team of the Week. Jag fick precis en Ian Rush, så Ian kan moraliskt sett inte ge mig någon dålig. Första Team of the Weeken är Bappe. Baumann, jag behöver inte till målvakt. Min bror, han är faktiskt ganska kort för att vara målvakt. Spelar nummer två. Vad är det? Åh, oh, wow! Han är extinkt! Jag vet inte, jag tror att det är bra. Och nu är vi inne på Peril of the Glory-kontot igen. Vi måste testa detta Team of the Week-spelvalet. Jag är rädd dock att det inte kommer bli jättelätt att göra, ärligt talat. Vi är fattiga nu. Ärligt talat, jag tror inte någon hade brytt sig jättemycket om jag lämnar in Al-Jaber här. Alltså, han kommer inte starta, ärligt talat, boys. Al-Jaber kommer inte starta. Så att lämna in honom är inte jättekonstigt. Yep. Jag menar, vi kommer aldrig ha råd annars, så vi får lämna in detta. En 86-rated hero för ett Team of the Week-spel. Vi skickar ner lite extra, boys. Det här är fattiglivet, ärligt talat. Du behöver göra detta mellan varenda paket. Och nu, det 82-rated laget. Det här är allting vi har råd med. Det här är det sista vår klubb klarar. Två stycken 84-rated. EA, varför måste ni göra så att det kräver det? Inte ens, och vissa 83-rated lag behöver två 84-ratade. Jag antar vi kan lämna in Diaby och Kim Min-jae. Vi har inte, alltså, jag vet inte riktigt betala för spelare. Så vi får lämna in dem. Japp. Yep. Jag menar, det här är allting vi kan lämna in. Kim Min-jae, han har spelat 102 matcher. Okej, det är galet. Hur mycket kostar han nu? Om han är under typ 5k. Nej, det är galet i så fall. Den här marknaden är något annat, alltså, boys. Köp inte en lägenhet nu. Damn, inflationen är galen. Så om vi bara får typ en 87 en målvakt ur detta, Per-Olof, du vet vad du ska göra. Du vet din plikt, mannen. Vi fick till och med bättre icon pack, så det här kan inte vara så jättesvårt. Kom igen nu, ge mig Frankrike och PSG. Och sen så är vi klara. Bright, vi är redan bättre. Vi är redan bättre. Spelare nummer två, ge mig till Chelsea Team of the Week. Åh! Oh! Ja, men det är bara fint. Åh, oh, jag tror att hon var 87-rated. Vi tar Bright för fodder, för jag tror inte Aubameyang är jättenice. Och han startar, Al-Jaber har samma stats som Aubameyang liksom. Well, där ser ni det. Antingen så är pay to win inte alls värt det, eller så är detta kontot bara det bästa Road to Glory-kontot någonsin. Jag tror att det kan vara lite av båda. Så boys, har ni tyckt om detta experimentet, tumme upp videon just nu och prenumerera. Jag har varit Squad, droppa en kommentar, så ses vi i nästa video. Ha det så jättebra, hoppa. Och...